Mach's gut. Alle. Otto! Thirty seconds, 2 points. Thank you.
Okay, bro. Kom igen nu! Du leder med 2 poäng nu, Tor! 2 poäng leder du med! Kom igen! Kom igen, Tor! Där! Backa ut! 2 minuter kvar, Tor! Oavgjort på poäng nu, Tor. Var är det? One minute left. Kvar nu! 30 seconds. Håll 30 nu, Tor, det är oavgjort. Det är oavgjort! 15 kvar. 10 seconds. Du ligger under med 2 poäng, Tor. 5 sekunder, kom igen. Kom igen! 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 Kom igen!